Nej, men vi har ju varit lediga. Ja, vi har ju börjat jobba. Läsare, William Fundin. Förare, Toje Axelsson. Ja, vad har ni för startnummer? 24. Det är VVn som gör en del. Vad är det för årgång på det? 73. Och han är byggd 2018. Helt ny motor och växellåda och allt är nytt då. Ja. Som det var byggt på 70-talet. Ja. Så den är en kloning av... Ja, det är Appendix 2-klassen då. Ja. Mm. Och vi åker i då. Det är bara gamla gubbar. Ja. Och sen är ja. William för det med här. Då går du sänker du medelåldern direkt. Vad är det för effekt på den? 140-150 kanske. Det är så mycket. Ja, det är för lite idag om vi jämför med den klassen jag åker i. De har ju 250 och testar en del då. Ja, men det ställer krav på tekniken. Ja. Nej, men det är inte det som behövs. Det är roligt att åka med en sån här gammal bil då. Ja, ja. Vi varat lite. Ja. Den är läcker, kan jag säga. Ja, det är inte så dum ut. Jag har haft ögonen på den här. Ja. Åtskilliga gånger. Och ni kör förresten för skogsåkarna. Det är skogsåkarna, ja. Ja, det gäller i båda. Ja. Ja. Så förhoppningsvis så blir William intresserad här då. Och sen får pappa Hans och mamma Sassa sponsra en bil. Ja, det låter ju rimligt. Ja. Är det premiär? Ja, det är det. Ja. Ja, men det kan ge blod och tand. Ja, det får vi hoppas. Ja. Pappa till William. Äger Fundins olja som är med och sponsrar det här rallyt igång. Ja. Som Toje har jobbat på i många år. Okej. Okay. Och jag får ju sponsring av det här. Ja. Har inte du fått några bil att köra då? Jag? Ja. Han skulle åkt med idag men det var ju inställd. Ja, tyvärr. Okej. Okay. Vad hände? Ja, det var ju Johan Axelsson. Han har ju så mycket. Han bygger hus och småbarn. Och så han inte med att åka. Sånt händer. Men så har vi morsan med också. Ja. Ja. Alexandra. Ja, trevligt. Mamma. Jag ska titta på William. Stötta bara så. Ja, det tror jag. Du gillar rally? Jag vet inte. Det beror på hur det går. Jag tror att det ska bli kul. Om det inte dammar för mycket. Nej. Tänker jag. Men det kommer att gå bra. Ja, det hoppas vi. Nej. Om man håller koll på vänster och höger. Ja, ja, annars får han blanda och ge. Han kör ju med Toje som kan det här. Behöver ingen kartläsare. Ja, det är bra. Ja, Magne Görling heter jag. Kalle Freistol. Jag vet inte riktigt vad vi har för förväntningar här. Vi ska bara mest åka runt och sprätta lite grus. Ja, roligt. Ja, det brukar vara. Vi startade i A-förare i grupp O och vi startade sist i klassen. Jaha. Så vi får ju hålla lite koll på de andra så inte de står och får väl stanna och hjälpa dem. Det är ju sympatiskt. Ja. Det är så bra att vi ska bara ha kul idag. Så det är vi gör vad vi kan. Ja. Bilen. Bilen.
En gammal Volvo som de flesta andra håller på att säga. Det är väl en grupp H. Det mesta är väl bra grejer. Det är väl chauffören som är tveksam. Det tror jag inte med. Vad är det för effekt på den ungefär? Ja, han ligger väl 280 någonstans tror jag. Oj då. Ungefär, det är som alla andra Volvo, ungefär, de ligger ju runt samma ungefär. Motorn har ju gått sedan 2011, så det är väl dags att göra någonting åt den snart, en del på övertid, men vi kör försiktigt så håller det. Ja, lycka till! Tack, tack så mycket! Mm. Jag heter Johan Broman. Och du är chaufför? Jag är chauffören, ja. Ja. Jag heter Rickard Adelind. Ja. Jag är kartläsare åt den här herren. Ja, men du är kartläsare. Jag har sett tidigare i högerstolen på den här. Ja. Har du varit aktiv under lång tid? I alla fall på senare tid. Vi åkte ju hela förra året, gjorde vi ju. Ja. Sen åkte vi, är gamla barndomsvänner så vi åkte med varandra eller åkte med någon. Sen långt tillbaka med. Okej. Okay. Jag har varit ute och sladdat mycket i gamla bilar. Ja, ja. 30 år sedan. Ja. Ja. Mm. Vad säger ni? Vad tror ni om dagen? Ja, jag tror det blir dammigt. Kan det bli. Ja, lär det nog bli så. I alla fall vid vändningarna. Ja. Hur blir det att vända? Det är lite annorlunda idag. Ja. Nej, men det tror jag så funkar då. Ja. Ja. Men du åker fyrhjulsdrivet? Ja. Hur blir det i bakändan då? Ja, jag kommer ett kvarts varv. Ja, ja. Sen får jag slå på maskin. Jaha. Så den, han är svår att... Jag kommer inte helt sjunk. Mm. När vi åkte i Norra Hammar så var det ju Vembro där med. Och vi kommer ett kvarts varv ungefär. Sen får jag fyra på och... Ja. Det vill jag gärna gå. Då vill han ju utåt. Ja. Så det är svårt att få runt dem. Men det funkar med, kan du använda handbroms och sånt? Ja, det kan jag göra på den här. Aha. Ja. Det är ju den här med... Ja, det är en aktiv mellandiff, så diffen slås ju ur då när jag nyttjar handbroms. Så. Ja, du hade en ny bil nu, ja. För nytt förvåret. Ja, det är det. Det är det. Det är andra resan nu då. Oj då. Ja. Spännande. Så, ja, nej, det blir roligt att prova det här. Hur kändes det första resan då? Jo, men det kändes bra. Han är fin att köra. Andra är det ju inte, vi åkte i Vimmerby med. Det är tredje tävlingen då. Ja. Andra rallytävlingen eller? Andra rallytävlingen. Det var någon sprint, den första där i Vimmerby. Jaha. Som vi åkte. Och det gick som vanligt? Jo, men det gick bra. Ja, jag menar det. Ja. Det högg ut i sten kan man säga numera. Ja. Vi skulle väl åka lite oftare egentligen, för jag tycker det som är jobbigt är farten. Ja. Första sträckan är jättejobbig, för det går så fort tycker man. Ja. Så man skulle behöva åka mer kontinuerligt. Ja. Men det är ekonomi och allt som spelar in så. Ja, ja. Ja. Jobbet förstör ju fritiden med så. Ja, precis. Men den här bilen, berätta om den lite. Ja, den är ganska potent. Ja, men det är en bra bil, absolut. Jämför man med det jag hade innan, då jag hade en Evo 4 innan. Uh-huh. Den var ju stel mellandiff på, så den gick ju absolut inte dra handbroms med. Nej. Men som sagt, det sitter ju en aktiv mellandiff i den här. I övrigt så maskin är detsamma som innan. Okay. Det sitter en C-klåda i den här då. Det hade jag inte i den andra. Det var en vanlig omönstrad låda. Det är lite stora bromsar är det på hon. Ölinare sitter runt om. Så nej, men det är en bra bil. Du är nöjd? Ja, det är jag. Helt klart. Ja. Ja. Ja, jag önskar er lycka till. Tack så mycket. Nej, men det är det. Urban Västerström, Erik Fett. Ni kör för SM? EKFRC. Ja.
på bilen? En Volvo 164, 74. Med en B30. Det lite... Är det original B30 eller har ni värst? Nej, det är lite omgjort. Jaha. Så det är ju... Den går bra att göra. Ja, ja. Ni har lite bråttom så jag önskar er lycka till. Ja, tack så mycket. Bra. Mm.